Jag har rest runt nästan hela mitt liv. Det har aldrig känts som att jag har ett hem förrän jag kom till Avalor. Nu är det bara en grej som saknas för att allt ska vara perfekt. Som du vet är min mamma sjökapten och det är helt okej. Det är ett jobb men jag önskar att hon var här hemma lite mer här hos mig. Här hos mig. Hon har lovat oss båda att en dag så ska det ordna sig. Hon ska bo här med oss och ha det bra och äntligen få vara här med mig. Likt andra som jag ser. Jag har längtat och längtat varje dag. Se fram emot den dagen mer och mer. Äntligen blir det för gott. Hoppas att det blir.